Hej, det är jag. Nej, men jag är på väg nu. Jag ska till Norrköping och spela ikväll. Ja, det är skitkul. Men vi ses där. Hej! Hej! Var ska ni? Vi ska till Norrköping på din konsert. Är det sant? Ja. Men gud vad roligt. Hoppa in. Då åker vi på roadtrip. Ja. Grymt. Sjukt roligt sammanträffade att ni ska på konsert. Ja, verkligen. Vi har sett fram emot det så länge. Vad roligt. Vi fick faktiskt biljetter i present av en kompis. Jaha. Ja. Men ska vi inte hämta henne också då? Ja, det kan vi göra. Att vi åker ensamma. Ja, självklart. Hej. Hallå. Hej, hej. Ja, det är det. Så jag tänker göra vad jag vill. Jag blir borta från. Det är kul att se en konsert i en annan stad. Det tycker jag också. Ja. Och så får man samåka. Ja. Man åker ett litet gäng. Ja. Lära känna ja, det... lite nya människor. Ja. Och bättre för miljön. Bättre för miljön. Bättre sär, ja. High five. Jag blir borta från november.